vi gör så. Vi sätter oss och pratar och... Sen mejlar jag till dig och så... Och så kan vi börja fortsätta. Jättefint att du kunde komma så snabbt då. Ja, fint. Hej Ulf Forsberg! Hur står du till? Ja, det går fint. Du, vi kommer från TV4. Ja, men vet du varför du ska vara med? Det är för att det handlar om sådana som du. Om fuskbyggare. Kom igen, Ulf. Ja, får inte vara så. Fel. Ulf Forsberg, han försvann verkligen som en oljad blixt innan du ens... Det känns inte riktigt som man har rent mjöl i påsen i ett sånt läge. Och han sa ju också innan att nej, jag har inte gått i konkurs, men jag känner ju folk som har gjort det. En tvättäkta fuskhantverkare.